Så. När man gör sånt här arbete eh, kopplat till vår, vår utvecklingsmodell så behöver man ju kanske inte uppfinna hjulet en gång till utan man kan titta på hur andra idrotter har gjort eh, och få lite inspiration framför allt kring, kring modeller, tankesätt, filosofier. Vi har valt att titta lite grann i Sverige, andra idrotter, har väl inte fastnat kanske för någon så där klockrent som vi känner att, eh, att eh, vi vill hämta in, så sätt. lite tankar, lite idéer. Men framförallt har vi tittat på andra stora idrottsnationer. Och där har vi fastnat för hur man jobbar i Kanada. Med en nationell modell. Idrottsöverskridande. Som gäller för alla idrotter i landet faktiskt. Och det är jättespännande. Det man har gjort i Kanada, det är att man har initierat ett projekt som handlar om egentligen två huvudmålsättningar. Den ena målsättningen är självklart att, att få fram så duktiga idrottare som möjligt. Att man kan bli duktig i många idrotter. Man har en enorm bredd i Kanada. Att kunna vinna så många ska man säga, mästerskapsmedaljer som möjligt i de här olika idrotterna. Det är en sak. Men den viktigaste målsättningen man har, det är faktiskt att få så många som möjligt att hålla på med idrott så länge som möjligt. Alltså att skapa ett intresse för livslångt idrottande där man tittar egentligen ur nationens hälsoperspektiv på det. Och Det verktyget man har använt eller använder och har gjort sedan mitten på 2000-talet kallar man för LTAD, long-term athlete development. Och det är ett verktyg som där man försöker identifiera någon form av utvecklingsålder hos, hos utövarna. Istället för att dela in det kronologiskt, det vill säga när man är född. För att verkligen möta individens behov på den nivå som individen befinner sig på. Det handlar om att, att sätta utövaren i centrum. Det vill säga i vårt fall spelaren i centrum då. Och sen bygga en organisation, en struktur utifrån det. Det finns också väldigt mycket idrottsvetenskap kopplat till det här. Det vill säga man har inte gissat och, och, och tyckt en massa utan man har faktiskt skannat av och tittat. Vad säger vetenskapen? Vad säger den praktiska erfarenheten från tränare runt om i hela världen? Och så har man satt ihop det till en, en, en fungerande modell faktiskt. Så Det, det har varit eh, vår huvudsakliga inspirationskälla eh, i det här arbetet. Vi pratar om filosofi. Eh, och Det är egentligen för att verkligen markera att det här är ett sätt att tänka. Eh, och när det gäller svensk innebandys så, så är det en filosofi som inte bara blir en, en pappersprodukt som hamnar i hyllan utan det är tanken att genomsyra all vår verksamhet. Och det kräver att vi gör kanske vissa strukturella förändringar. Inte minst organisatoriskt, både på förbundsnivå men även framförallt på föreningsnivå. Utifrån att, att försöka pinpointa vad är verkligen syftet med vår verksamhet och vem är vi till för egentligen? Och om det är någonting som kanske behövs förändras i vår verksamhet, för jag tror att det faktiskt är en del saker som vi behöver tänka annorlunda kring så blir det här ett verktyg för att verkligen förändra det. Eftersom det är som sagt precis som den kanadensiska modellen baserat på rätt mycket fakta och nulägesanalys. Så här ser det ut idag. Och är vi nöjda med det, ja då är det bara att fortsätta. Men vill vi exempelvis förändra den här licenskurvan med att behålla spelare längre så behöver vi kanske förändra en del saker. Och då behöver vi verkligen utgå ifrån barnet, ungdomen eller vuxna för den delen som håller på med vår idrott och verkligen sätta dem i centrum. Och försöka få dem att hela tiden tycka att det är roligt, känna glädje, gemenskap, delaktighet och samhörighet. Det är vår fulla övertygelse att, att så når vi individer och så, så får vi dem att hålla på med idrott längre. Utifrån det så kan man ju prata lite grann om ledarskap och, och, och filosofier. Och, och, um för er som ser den här föreläsningen kopplat till grundutbildningen och inte kan se PowerPointen så finns den i ert, ert material eh, kring det här. Eh, men det handlar om att någonstans dels titta på varför jag är ledare? Vem är jag till för? Jo, jag är till för spelarna, utövarna. Eh, det är dem jag ska, ska man säga, som, som Kierkegaard uttrycker det här, tjäna i det fallet. Men det handlar också om att faktiskt lära sig och förstå eh, och lära känna, säg Kalle åtta år. Vad är lämpligt för honom? Vi är ganska bra på att hålla på med innebandy, men vi är kanske inte så bra på att, att veta vad som är lämpligt för Kalle åtta år eller Kajsa som är 13. Utifrån just hur, hur långt de har kommit i mognad utveckling. Så att, och det är en kunskapsfråga. Och det är just det utvecklingsmodellen svarar mot, att ge den kunskapen kring de här sakerna. Om vi då tittar på spelarutvecklingsmodellen i, i den här utvecklingsmodellen så, så handlar det om sex punkter egentligen som den, den eh, svarar på. Eh, eller motsvarar. Eh, punkt nummer ett det är att eh, det är baserat på fysisk, emotionell och kognitiv utveckling hos barn och ungdomar. Och skulle vi, fysisk och emotionell tror jag de flesta vet vad det innebär. Eh, kognitiv kan vara ett lite klurigt uttryck men om vi ska slarvigt översätta det så kan vi säga att utveckling av människans tänkande eh, och ska vi ta ett exempel så kan vi säga att spelförståelse exempelvis är en kognitiv färdighet. Eftersom det har med egentligen beslutsprocesser att göra. Faktor två är att det ska säkerställa utvecklingen av motoriska idrottsspecifika färdigheter hos barn och ungdomar. Framförallt då när vi pratar motoriska färdigheter. Och jag sa det inledningsvis tidigare kopplat till allsidig träning. Det vill säga att det är viktigt för våra barn och ungdomar att också kunna slå en kullerbytta även om de inte gör det när vi spelar innebandy. Men det finns andra fördelar kring det där. Inte minst senare i livet. Faktor tre, att vi får med träning, tävling och återhämtning under hela karriären. Och karriär behöver inte innebära en elitkarriär. Det kan vara en idrottskarriär överhuvudtaget. Och då har man ju faktiskt en idrottskarriär hela livet om jag håller på att hela livet. Så det är viktigt att det finns med hela tiden. Vi får faktiskt med både elit, bredd, barn och motion i samma modell. Och det kan jag tycka ibland att vi både i Sverige och även om vi tittar på andra länder har svårt att kombinera det där. Att antingen så måste det vara bredd eller så är det bara elit. Det går liksom inte att kombinera. Vilket det absolut gör. Och tittar vi på inspirationen från Kanada så resonerar man faktiskt så här att elitidrottarna är en biprodukt av systemet. Det vill säga om vi jobbar för att behålla så många som möjligt så länge som möjligt att utveckla idrottare. Så kommer vi få de som väljer att bli bäst inom sin idrott. Det finns det alltid, det finns alltid en elit. Och det är faktiskt så att i det tänket så kommer de även att bli bättre. Och nå sin fulla potential på ett annat sätt. Så att, och Det, det tänket är, är jätteintressant och det är precis det vår utvecklingsmodell bygger på. Det bygger som jag sa tidigare på svensk idrotts riktlinjer och värderingar. Det är egentligen ingenting nytt men det svarar mot hur ska vi göra det som vi har sagt att vi ska göra innebandy vill och idrotten vill? Men som sagt den viktigaste målsättningen av dem alla, det är att förespråka en, en hälsosam livsstil med ett livslångt idrottsintresse och ett livslångt idrottande. Det är det absolut viktigaste. Om vi skulle åskådliggöra den här spelutvecklingsmodellen i en, en bild på något sätt så, så har vi valt att göra det på det här sättet. Och ofta så ser man den här typen av modeller i form av trappor. Vilket är det absolut vanligaste. Och då tycker vi att man, man missar helheten. Det är lätt att... Om en idrottare ska ta nästa steg på trappan, vad händer om idrottaren inte klarar det? Då är man helt plötsligt utanför systemet. Och ofta så syftar alla de här trapporna till en enda sak. Det är att ta fram elit och landslagsspelare i vårt fall. Då. Och det, det är inte det fokuset vi vill ha. Det ska vara en väg, men definitivt inte den enda vägen. I den här modellen så finns det ålder på varje nivå. Det är en kronologisk ålder, det vill säga när man är född. Men sen inom varje nivå så handlar det om att försöka identifiera någon form av utvecklingsålder. Det vill säga hur långt i utveckling och mognad har kommit. Framförallt på, på röd nivå men även lite grann på blå. Beroende på om man är kille eller tjej när man går in i puberteten. Det finns en titel på varje nivå och det beskriver lite grann övergripande vad fokuset för ledarna är på den här nivån. Inte för spelarna. Det vill säga, på de tre första nivåerna som är väldigt, väldigt viktiga. Alltså från 6 till 16 år. Grönt, blått och rött. Så handlar det om, om för ledaren att se det längre perspektivet. Lite grann som jag sa inledningsvis också kopplat till det kortsiktiga tänket. Att, att, vad är det egentligen jag ska träna min utövare för? Är det till nästa match eller är det att faktiskt kunna på sikt nå sin fulla potential? Utifrån att om jag vill bli elitidrottare eller om jag vill hålla på med idrott hela livet. Så att lära sig träna, träna för att träna exempelvis, står ingenting om att vi tävlar. Självklart tävlar vi även på de nivåerna. Det är centralt i idrotten. Men det är en skillnad på att tävla och att tycka att vinna är det viktigaste. För det är inte det viktigaste för barn och ungdomar. Det är viktigt att tävla, men det handlar också om att känna att jag utvecklas genom tävlingen på olika sätt. Sen när vi kommer upp på svart nivå, om man nu väljer den delen det vill säga att bli så duktig som möjligt på innebandy i det här fallet. Då är det tävlingen som är i fokus och då utvärderas också verksamheten. Oftast utifrån resultatet i tävlingen. Men det ska det inte göra på de tre första nivåerna. Som sagt, som ni ser ute till vänster på bilden så står det utveckla idrottaren på de första tre nivåerna. Och Det är just det som är fokus. Att det inte bara kanske hålla på med innebandy, klubba boll. Det ska vi absolut göra. Det är därför barn och ungdomar spelar innebandy, för att man vill göra det. Men vi måste också ha ett annat fokus, att få med den allsidiga träningen i det hela. Ehm, också uppmana, som sagt, att hålla på med andra idrotter. Slutmålet för alla är livslångt idrottande. Oavsett om jag väljer att eh, sluta med innebandy och hålla på med en annan idrott när jag är en viss ålder. Ehm, eller hålla på med innebandy, så länge jag bara kan och vill. Ehm, men det ska vara individens val att välja de olika vägarna. Att exempelvis välja från röd övergång till brun, alltså idrott Hålla på i en lägre division i vår verksamhet, organiserad idrott. Men jag spelar för att det är roligt. Jag är inte jätteintresserad av att, att tävla på någon högre nivå och lägga ner jättemycket tid. Men så småningom kanske jag får tillbaka till intresset och vill satsa för att bli duktig. Och då ska den möjligheten finnas. Men vi får inte hamna i att vi som förbund, föreningar, ledare gör det valet åt idrotten Utan det valet måste idrotten göra själv. Så, så där har ni en, en, kan man säga, en bild som vill beskriva helheten i spelarutvecklingsmodellen. Sen handlar också utvecklingsmodellen om faktiskt en modell till. Det blir väldigt mycket modeller här nu, men, men så är det. Eh, som vi kallar för Svenssonmodellen. Namnet kommer utifrån den som faktiskt har skapat modellen som heter Peter Svensson. Eh, jobbar på vårt riksinnebandygymnasium i Umeå och har gjort det i drygt tio år det Dels hans erfarenheter därifrån men även har vi engagerat Peter på andra sätt eh, inom innebandyrörelsen. Om man ska lite enkelt förklara den här modellen så bygger den på samma principer som Maslows behovstrappa, det vill säga jag måste uppfylla majoriteten på, på första nivån för, för att kunna ta steg till nästa nivå. Eh, och nivåerna i den här modellen då, det handlar om att plattformen, det ser vi som föreningsutveckling, det vill säga organisation i en förening, eh, Träningsförhållande, kultur, ekonomi. Det vill säga saker och ting som, som behöver finnas för att spelare och ledare ska kunna utvecklas i verksamheten. Det är någonstans basen för det hela. Sen de fem övriga stegen, det handlar om just spelarutveckling. Där människan är individuella mentala färdigheter som spelare behöver utveckla. Det kan också vara grupprelaterat på olika sätt. Atleten är fysiska färdigheter, precis som, som det kanske låter. Innebandyspelaren är individuella tekniska och taktiska färdigheter. Spelsystemet behöver jag är kanske inte heller översätta utan det är grupprelaterat eh, taktik kan man säga. Och spetskompetens. Eh, då pratar vi individuella speciella färdigheter som, som exceptionellt duktiga spelare har. Det kan vara att man är duktig på vissa moment i, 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 i innebandy i det här fallet. Eh, och då är frågan lite grann, vad är det som är viktigast i det här? Och eftersom ni ser hur vi har åskådliggjort modellen så förstår ni att det är de nedre delarna som är de absolut viktigaste, framförallt i tidiga åldrar. Och att utveckla de färdigheterna för att sen kunna bygga vidare med de andra delarna. Men jag kommer att komma tillbaka till de här två modellerna lite, lite, lite senare.